Jag tänkte att vi skulle börja med att förklara själva vad lagen om det här mobilförbudet bakom ratten handlar om. Ja, det är i korthet. Du får alltså inte hålla i mobiltelefonen eller annan sån här navigationsutrustning samtidigt som du kör bil. I korthet, samtidigt som det får inte heller då inverka menligt på körningen, men själva att inte hålla den mobilen i handen, det är också då förbjudet. Och från och med 1 oktober så får ju ni bötfälla direkt på plats. Vad innebär det? Ja, det innebär att vi kan alltså utföra så kallat ordningsföreläggande. Är man överens med den som har felat så skriver de på och det blir en lagakraftvunnen dom. Så att i korthet så är det en betydligt enklare administration om man blir dömd på plats för förseelse. Och då är det ju böter. Hur mycket ligger den böten på? Ja, i normalfallet är det 1500 kronor. Men finns det då någon annan ingrediens så kan vi inte använda det här ordningsbotssystemet, utan då blir det en rapport till åklagare. Och där finns det också då exempel på högre böter, 2000 kronor har man dömt ut om det har utöver den här handhållna mobiltelefonen har funnits något annat. Man har vinglat eller man har varit allmänt okoncentrerad, så blir det högre böter. Ser ni någon ökning då på hur många som har bötfällts som vi ser den här veckan som har gått nu sen ni fick fler eller mer befogenheter? Ja, alltså det är fler som rapporteras nu. Nu har vi 140 tror jag i första veckan i Sverige. Så att visst ser vi en klar ökning där.